Nu ska vi titta på Tikka Black Edition-paketet. Det består av en Tikka T3 Lite i 308 Winchester, en Burris Fullfield E1, ett belyst och ramsikte i 3-940 och en Asutra SL5-ljuddämpare. Bakkappan på vapnet är av gummi. Mellan bakkappan och kolven där kan man lägga in mellanläggsbrickor om man behöver förlänga kolven. Det är extra tillbehör, men det finns i de flesta välsorterade butiker. Avtryckan är ställbar. Man kan ställa den mellan 1-2 kilo så man kan hitta en tryckpunkt som passar en själv. Magasinet är i glasfiberförstärkt polymer. Det är ett treskotts radmagasin. Man kan ha 3 skott i magasinet och 1 skott i loppet. Tickas precision är ju välkänd och legendarisk. Slutsutgången på vapnet finns det inte heller något att klaga på. Pipan, den är 51 cm lång och den är kapad och gängad i fabrik, vilket är otroligt viktigt när man ska sätta på en ljuddämpare. Och det följer också med gängskydd till bössan, så att om man inte vill ha ljuddämparen på så sätter man på det och är säker på att gängarna håller sig fina. Ljuddämparen då, Asutra SL5, det är en ljuddämpare som är gjord helt i rostfritt stål. I det här fallet är den lackad svart för att passa ihop med bössan. Förhållandet på ljuddämparen mellan alltså storlek och dämpning är otroligt bra. Så den här dämpar upp till 27 decibel i kaliber 308. Fördelen att ha en ljuddämpare som är gjord i rostfritt stål är att den i princip är underhållsfri och kan skjuta väldigt intensivt med den, även på banan. Värmen är inget problem, det är inga bussningar som smälter, det är inget som blir deformerat eller någonting sånt. Så den här är en dämpare som verkligen är gjord för skytte. Optiken då, Burris Fullfield E1. Det är ett entums kikarsikte med ett belyst riktmedel 4AI. Belysningen i siktet den är justerbar i 10 olika nivåer och mellan varje nivå då är siktet avstängt. 308 Winchester det är en bra allroundkaliber som funkar till det mesta viltet vi har i Sverige. Den är lätt att få tag på och det är en snäll rekyl vilket gör perfekt i det här paketet som är ganska lätt. Pipan är ju bara 51 cm lång på det här paketet och då funkar 308 alldeles utmärkt även utan dämpare. Men tänk på att träffläget kan förändras om du har dämparen på eller inte. Varje enskilt tickavapen testskjuts med vår egen ammunition. Kravet är att de ska sätta 3 skott inom 2,9 cm, annars får de inte lämna fabriken. Tikka T3 Black Edition-paketet, det är ett paket där du verkligen får mycket för pengarna. Du får en otroligt välskjutande bössa, en riktigt bra ljuddämpare och bra optik. Titta in i närmaste butik, kläm och känn och se om det är någonting för dig.